Köpa begagnad moped och vi har en formel. 10 000 gånger 0,8 på ITX. Det beskriver värdet efter ett visst antal år. Och hur stor är värdeminskningen i procent per år? Och då gäller det att komma ihåg det här, vad det var nya, det gamla, förändringsfaktor och tid. Det är den som är intressant här i procenten. Förändringsfaktorn är 0,8. Det är alltså 80%. Och det medför att vi har en värdeminskning på 20% per år. Så om man skriver minus 20 eller 20%.